Tjänare, tjänare, alla där ute i cyberrymden. Achtung, achtung. 30-talet är på väg tillbaka. Och då är det fara och färde för vårt land. Jaha, undrar du kanske, är 30-talet på väg tillbaka igen? Är det Sverigedemokraterna som är där och fingrar i syltburken måhända? Nej, faktiskt inte. Det är Annie Lööf. Annie Lööf, undrar kanske du. Den där snälla, duktiga kvinnan. Inte kan väl hon ordna till så att 30-talet är på väg tillbaka? Nej, det går väl faktiskt inte. Jo! Jo, precis vad det gör det. Ja, jag ska förklara. När Hitler på 30-talet en gång i tiden blev Führer i Tyskland, då tyckte han att jag vill fortsätta vara Führer. Och bästa sättet att göra det är väl att helt enkelt förbjuda det här med demokrati, så att det blir jag som är, helt enkelt. Och de andra får inte vara med och bestämma längre. Saken ordnad. Saken ordnad. Och precis så tänker Annie Lööf också nu. För hon funderar. Hon tycker att Sverigedemokraterna, de blir obehagligt många, och förr eller senare så kommer ju de få vara med och bestämma. Det gillar inte hon alls. Nej, det gör hon inte. Och då funderar hon lite där på samma sätt som Hitler gjorde på 30-talet. Att om vi ändrar lite i grundlagen, lite lagom mycket, så räddar vi demokratin på det viset. Annie Lööf, du räddar inte demokratin genom att förbjuda den. Skäms!